Tjena tjena och välkommen till Johans Mekofix. Idag ska vi byta min växellåda för den har jag råkat busköra med, så att, ja, den behöver bytas för den är totalkass och jag har hjälp av Johan och han är min svåger och då är jag väldigt glad över att ha någon som kan något sånt, för det kan inte jag. Ja, och detta är då en D5 från 2006, va? 2005. 2005. Jajamän. D5. Och vissa rivar automatlådan. Mm. Och försöka byta den här idag. Jajamän. Så ni är välkomna att följa med här på lite... Ja, det blir ju en hel dag förmodligen och lite till. Ja. Så att vi kör väl igång. Och då har vi börjat lite med att ta den ett hjul. Jo. Vi ser den luftburken, lite motorkåpor, lite slangar. Och sen så är vi under bilen, släppa hela motorn och hänga upp den i en motorbalk. Ja. Så vi kör väl? Jajamän. Ja. Då så, vi tar väl den här. Och luftburken väg. Och den här så vi tar bort med. Jo. Så. Och då har vi ju växellådan här nere. Mm. Så vi har. Men jag vet inte, är vi som plockar över elfläkten med, tror jag. Den som mystiskt slutar funka. Ja, det... Ja, jag vet. Men med. Ja. Så har vi plockat den elfläkten för att få lite mer svängrum och... Ja, vi plockar väl den lite andra grejer här som typ startmotor och ja, lite annan bröte. Så en slangmejsel, det ligger nog där borta. Slangmejsel, duger inte då? För han dög till luftburken. Ja, jag tror de har det. Ja, vi har ju grejat lite här och... Vi har lossat på växellåsvajen och lite andra grejer här och vi har en kontakt där, en där. Sen har vi en sladd här med som ska bort. Så det som vi plockar bort, utan att det är en turboslangen som vi har och ja, jag vet inte mer riktigt vad mer vi ska plocka den. För jag har faktiskt aldrig bytt en automatlåda på en D5 genom ett hjulhus innan. Jag har alltid plockat ur motorn och gjort det på golvet. Men vi får se om jag tycker att det här är smidigare eller kommer mer avancerat än att plocka ur motorn. Så, ja. Ja. Och jag lossade på alla elkablar till växellådan så att de kom upp så här. Så de gjorde. Inget avancerat. Så det. Och så lossar vi slangarna till växellådan. Och då är det klämma ihop. Och dra. Och det sitter en uppe. Och en här nere till. Du hade ju en fråga här till mig, Jonathan. Jajamän. Hur ofta behöver man byta växellådsolja? De säger ju att det är livstidsolja, men det är inte något jag riktigt tror på uppenbarligen. Tyckte du det är svarta som rann ut här från livstidsolja? Nej, den ser ju bara röd. Ja, precis. Den sallar bara röd vad jag vet och det ser ju inte ut som någon vidare livstidsolja. För det, jag var ju på väg att säga att det var motorolja, men det, jag rättar mig själv där. Så att, ja. Nej, det är ju ingen livstidsolja. Jag vet faktiskt inte vad jag tror. Taxibilar har 7000 intervall.
Okej. Okay. Om jag inte minns fel. Jag är inte 100 på det och jag säger inte det så. Men jag säger att man så... Alltså i min V70 där ute så har jag bytt vart 5000 mil. Så jag har spolat igenom med 10 liter olja. Ja. Bara spolat igenom. För den är svart då. Mm. Ja, nej, men det är på blått. Så det är. Och det är vad jag har gjort liksom. Mm. Det är ju faktiskt någonting jag rekommenderar att göra. Det är ju skölja igenom lådan lite då och då. Mm, precis. Eller rätt sagt, var 5000 mil i alla fall. Mm. Jag hoppas att för det gör jag. Ja. Det hoppas jag att jag kan få hjälp med sen då. Ja. För jag har ingen aning om hur man gör. Nej. Så. Men vi plockar väl den lite grejer under nu. Jajamän. Eller vi ska kanske ta bort startmotorn innan. Ja. Ja. Så, en startmotor borta. Vad gött. Ja, just nu i alla fall då så håller vi på att montera den. Vi sätter en bromsoket och fjäderben och skiten här, brutet. Vi upptäckte dock att drivaxeln sitter fastrostad i hjullagret så vi försöker ta ut allt i ett paket så vi inte tar sönder någonting idag. Utan man kan köpa ett nytt hjullager och pressa ut drivaxeln i framtiden. Ja. Eller hur, Jonathan? Jajamän. Ja. Ja, då har vi ju fått den allting här och... Det gick inte som planerat. Vi fick ju ta drivaxeln med hela hjulhuset i stort sett. Eller inte hjulhuset, men skivan och sånt där. Så att det gick inte dela på drivaxel och hjullager, tyvärr. Nej, det satt lite rostat där, om man säger så. Lite. Ja. Mm. Men, vi gjorde det så här istället, så att nu har vi gjort plats för att plocka ut växellådorna, så... Ja. Vi håller på att släppa på styrväxel och... plocka ner motorfästet här, eller växellådsfäste är det ju faktiskt. Och... ta bort hela så ingenting är i vägen sen. Gummar man tillbaka möttrarna så man vet var man har grejerna. Är det 14 där eller? Ja, det är 14 där. Inte göra än, nej. Ta vanlig spärrhandtag. Det går han väl så lätt. Ja, det sa han nu. Tänkte bara vara smart och låt på samma gång. Låt på samma gång. Vad sa du nu? Smart och låt på samma gång. Jajamän. Använda samma grej så att man slipper byta. Men fortfarande får lösa det. Hello. Ja, vi jobbar väl på lite sakta här så vi får se. Ja, vi tar bort värmeskölden för att få loss EGR-ventilen. De sitter där nere. Och... alltså den här. Den. Den så vi den.
Och jag försöker lossa på den just nu, men det satt en skruv bakom den här. Så vi tar bort värmekolden för att få lite mer utrymme. Jag ger den. Så här mycket problem. Ja. Så här mycket problem kan vi. Hur länge har vi hållit på med den? Ja. En timme. En timme, en och en halv. Ja, precis. Men, ja. Så har det inte 20 för det? Ja, precis. Så här ser niggare ut och... Ja. Ja. Jävla mycket problem med den också. Där sitter den bulten som är absolut det jobbigaste. Och man måste plocka den i gärren. Den är inte rolig. Ja. Då har vi lossat bultarna här inne. Och sitter ju med 6 stycken Torx. 50. Och vi har även kunnat ta den. Det satt ju en jobbig bult här inne, den har vi också plockat den nu. Och vi har tagit den motorfästet här. För att komma åt den bulten här. För den sitter ju nämligen i en utholkning i motorfästet. Då så. Som ni ser, vi har fått ut lådan. Och... ja, i alla fall det var inte det smidigaste för att vi fick plocka med oss den långa drivaxeln. För den satt ordentligt fastrostad i växellådan. Då har vi förberett den nya växellådan med att hänga på slangarna som inte fanns på den nya. Och... plockade en lite skrubbar och något turbinfäste och... Ja. Det är ju det vi har åstadkommit än så länge. På denna härliga söndagmorgon. Jajamän. Jajamän. Och... ja. Vi kör väl bort den. Jo. Och lägger ner den när han ska in. Och då har vi en växellåda på plats här i. Och vi håller på att sätta i de sista bulten. För att hålla den på plats. Så sen ska vi känna på momentnyckeln med så att vi har datan rätt. Men vi börjar med att skruva in alla bultar. Ja, vi har ju skruvat hit motorramen och alla bultar till växellådan är på plats. Så att nu är det styrväxeln är nästa. Så vi skruvar dit den. Och fjäderben och den biten ska dit också. Ja. Så vi plockar med det. Ja, nu har vi ju tyvärr inte filmat så mycket vad vi har gjort här riktigt. Men vi har ju fått upp motor och låda i skiten här. Och satt tillbaka värmekolden. EGR-ventilen, insugningsslangen, den här slangen, men den är inte åtdragen så jag. Och ja, vi satt tillbaka elfläkten, turboslangen där nere. Och den här är på plats. Och ja, alla kylarslangar och sånt är också monterat. Och det är bara i med glykolen igen. Och vi har fjäderben och hjulspindel kvar på den sidan. Och så vi tar den långa drivaxeln på andra sidan. Trisen. Men ja. Det flyter på så att säga. Det är nog lite flyter på lite för bra så vi inte hunnit klippa in så mycket just nu. Nu har vi bara det så sitter hjulhuset kvar där.
Och vi är jäkligt nära en uppstart här. Så nu har vi satt upp det sista på motorn och jag har kört i 5 liter ny olja utan att starta bilen, så hoppa in så startar vi. Japp. Så vi kör ut den gamla oljan, den var ganska svart. Där startar vi ju bilen, så allting bär sig rätt av plats. Så går det, så är det för att rinna ner där. Så. Ja, då startar vi till igen då.
Det är den röda oljan. Nu är den röd i slangen. Jag stänger av det. Nu ser man ju en klar röd här i slangen. Så att... Eller en rödare klar. Men vi ska hämta lite mer olja. Fylla på. Då har vi hämtat lite olja och vi fyller på ytterligare. Nu har vi kört igenom 14 liter. Så 5 till. Så kanske vi har bra färg på oljan. Och nu när vi startar, Jonathan, ja. Så kan du hoppa lite mellan växlarna. Alltså driven och... Men du håller på bromsen bara. Ja. Men vågar jag det? Ja, det kan du göra nu. Det första du gör när du startar. Bara dra igenom registret upp och ner en gång. Ja, men långsamt då. Inte vilka växlar du menar. Nej, långsamt bara. Ja. Så parkering, back, neutral drive, sen neutral drive, park. Ja, precis. Och så går du så fram och tillbaka nu till det till jag säger till här. Och det är så här att den här lådan aldrig provkört på bildavmonteringen, så den var ganska billig när vi köpte den, men jag sa ju faktiskt till Jonathan här att vi tycker vi chansar på den. Vi får väl se. Ja då Jonathan, hur vrider vi igång igen? Så, kära tittare.
Vad har vi? Röd och fin olja genom hela slangen här, så att nu ska jag dra ner den här. Och plugga i den som så här sitter där. Så. Då tar vi undan den här. Vi slappar det här. Då går vi i kammaren. Börjar jag med att hälla i 2,5 liter. Så då Jonathan, då kan du starta igång där. Jajamän. Spolar vi eller är vi klara? Vi är klara, du kan starta igång och låta den gå. Och bilen har ju varit startad och kört lite här, så att det kanske är gubbe. Så vi nöjer oss där så länge. Så där vi är ute och kör bilen. Nu gör vi en final check på nivån. Hanna. Så vi ska plocka undan lite här. Vi har provkört, kollat oljenivån i växellådan. Och ja, det blir inte roligare än så här att byta en växellåda, men det är mycket jobb. Vi började igår vid 12 och gav upp vid strax innan 9. Och idag så var vi här uppe, vi var på Biltema en sväng. Vi var på morgonen och köpte lite slangklämmor som vi behövde, och sen så vi måste vara där vid 11:30 kanske, och nu är klockan strax efter 6. Så ja, det är ett par timmars jobb det här, men nu är den på plats och bilen går klockrent. Jajamän. Och du är nöjd, Jonathan? För det har aldrig varit nöjdare. Han växlade mjukt fint. Jajamän. Ja, det är skönt. Det är skönt när det växlar mjukt fint. Jajamän. Om man jämför med vad han gjorde innan. Ja, precis. På dunk. Ja, men där var man i väggen. Precis. Utan nu är det en besiktning på den här. Han har ju stått ett år, eller? Ja, ett år. Ja, så att ja, vi tackar väl så mycket för oss då. Jajamän. Så får ni ha det bra där hemma. Ja. Så syns vi. Hej då. Hej då.